Det gick bra. Vad betyder det? Ja, jag kom sjua i första och sen etta tvåa i de andra racen. Hur många var det i klassen? Åh gud. Kanske 80 personer eller något sånt. Tävlar du regelbundet? Yes, det gör jag. Det innebär ungefär hur många seglingar per år för dig? Oj. Det är ju elitserien nu som vi seglar. Det är 5. Och sen är det landslagstävlingarna, de internationella och SM och lite småtävlingar. Så det är en medveten satsning från dig det här? Ja, det är det. Tycker du att du får försaka mycket bara för att få hålla på med seglingen? Det är väl mest på helgerna i så fall. På kvällarna är det rätt okej. Men det tar en stund att packa ihop båten och åka mellan tävlingar. Så att ibland är det mycket, vissa perioder. Vad har du för mål med den här satsningen? För tillfället är det ju att fortsätta träna och kunna placera mig runt topp 10 nästa VM. Ja, i vilken klass då? I E-Jolle. Och efter E-Jolle, vad kommer då? Som det ser ut nu så kommer jag satsa på matchracing. Man seglar 2 mot 2 med kölbåtar då. Okej, okay. Och nu kör du vidare med E-Jolle imorgon. Yes. Lycka till. Tack så mycket.